Hejsan alla där ute. Hejsan. Klockan 22.30. En lördag kväll. Och vi fick världens sug av att baka. Jajamän. Det var någon timme, så inte lång. Typ strax innan 9. Ja, som vi gick för oss. Ja, halv ungefär. Ja, så vi gick till affären. Vi började med att försöka gå till Coop. Eftersom att det är påskafton eller påskgrej, så var det stängt. Fast vi tittade innan, så vi inte gick dit i onödan. Mm. Så vi gick istället till ICA Maxi. Ja. Tog en timme. Fram och tillbaka. Fram och tillbaka. Så vi har bara gjort i ordning så att vi kan ta en liten bakkväll. Precis. Och han gillar ju egentligen inte att baka, så jag blev förvånad när han kom med förslaget. Så det är i alla fall det vi ska baka är någon chokladkaka med någon toska, kokos och... Jag lägger en bild här så vet ni vad vi snackar om. Och under hela processen så kommer ni få se hur mycket det är som... Mm. Och vi lägger in en text med hur man gör. Ja, exakt. Alltså recept helt enkelt, inte bara ingredienserna och sådär. Nej, exakt. Så ja, vill du köra igång eller? Ja. Så häng med. Rulla introt. Ja, då ska vi börja med att sätta ugnen på 175 grader. Så, då kan du börja med att ta 175 gram smör och 3 deciliter strösocker. Sådär då har vi alltså lagt in smör och socker, så det vi ska göra är att vi ska vispa ner så det blir en vit smet ungefär. Vi ber om ursäkt redan nu till er som tycker att vi är jätteonödiga, men vi har faktiskt ingen elvisp, vi har inte köpt den. Så vi måste göra allt för hand. Det jobbiga är det att vi älskar ju amerikanska pannkakor, och varje gång man gör det måste man vispa äggvitan så att den blir, ja, så att man kan göra små toppar av det, man säger så. Precis. Så det, jag får helt enkelt bara stå och vispa, men ni kan ju komma tillbaka när det är färdigvispat. Ibland så tar man till sig att meddela att man sitter på golvet. Varför? Fråga mig inte. När man tar till sig att åtgärder att ligga på golvet. Fråga mig inte. När man tar till åtgärder att sitta under databordet. Fråga mig inte. Sådär. Lugnt, metodiskt och endast handvispning så får du ett fint resultat. Sådär, då ska du i 1,5 deciliter kakao. Mm. Mycket kakao. Gott. Sen kan du ta 1,5 deciliter ljus sirap. Sirap är ju så svårt. Mm.
Och sen kan du ha ett halvt kryddmått med salt. Och sen är det bara att vispa ihop det där. När man är tillsammans med någon som har 0% tålamod, man får vispa själv. Fråga mig inte. Ja, och så ska vi röra ner ett ägg i taget. Så vi börjar med ett då. Sen nu så blandar vi in 1,5 deciliter mjöl. Då har vi satt in kakan i mitten av ugnen. Och den ska in i 30-35 minuter. Så under tiden så gör vi kokossmete som ska vara på. Så häng med! Så där då, vi har tagit ut kakan och den är nu och svalnar. Så då tänkte jag att vi börjar med kokossmet-toska-delen utav kakan. Så jag tänkte börja med att ha 75 gram med smör som vi ska smälta ner. Så då smöret smält, så vi häller i 1,5 deciliter sirap. Så där, då har jag haft i de sakerna. Så nu häller vi resterande socker, vilket ska vara 3 deciliter där också. Så där, nu ska det bara koka upp. Och direkt när det har kokat upp så ska vi hälla i kokos. Då ska det få koka upp i ytterligare 5 minuter. Då ska de vara inne i 10 minuter till. Så då, de har stått och svalnat en stund. Ja. Vi märkte dock på dem att de var lite hårda på toppen. Mer som knäck, liksom. Typ. Så någonting hände. Något blev tokigt, men om man tittar på dem också så är det något... De ser inte likadan ut heller. Nej. Egentligen. Alltså, för egentligen så ska ju det se lite annorlunda ut, men... Det kan mycket möjligt vara att jag inte lät det koka upp. Nog länge efter att kokoset var i. Mm. Någonting sånt. Så vi hoppas på att ni gör det bättre om ni ska göra det här. Mm. Men ni kan väl provsmaka en annars. Mm.
Vi kan ju hoppas att det smakar bra ändå. Skål. Den var god, men det här tror jag är lite för torrt. Det är som du säger, de är lite torra. Men du var ju lite hård liksom. Nej. Ett glas mjölk och det är nog perfekt där. En sekund. Så kan jag testa med mjölk. Prova om man ska prova att doppa en gång. Testa. Var det gott? Jag gillar ju chokladdelen mer. Kokosdelen. Men nu tog vi just typ en kantbit. Så jag tror att de mer inre är lite godare. Ska jag hämta en inre och ska jag prova den? För om du känner på den här så... Den här var mycket mjukare. Visst var den det? Mm. Men toppen kanske ändå. Toppen är ändå lika varm. Jag skulle nog kunna äta dem. Inga problem. Mm. Men jag känner att jag hellre skulle vilja göra en ny omgång. Mm. Men, hörni. Som ni ser, 0137. Mm. Och minns ni när vi började? Vi såg ju vad klockan var. Mm. 22.30. Men då har vi har även käkat emellan där. Ja, och sen tar det lite längre tid när man filmar också. Så är det ju. För man ska försöka få vinklar och lite sånt. Och om jag känner oss så kommer vi göra en ny sats imorgon. Det vi kommer garanterat göra en ny sats imorgon. Sådär, dag två. Du hade rätt, vi gjorde en till batch. De här blev lite bättre. Även ett annat recept faktiskt den här gången. Ni kan fortfarande göra chokladkakan på exakt samma sätt. Det är bara att när ni gör kokosgrejen. I receptet står det 0,75 dl med grädde. Ta 1,5 istället. Och så är sirapen som var 1,5 dl mindre. Jag tror även sockret va? Ja, sockret minskar vi ner med 1 dl. Och sen inte koka upp det så som vi gjorde, för vi kokade upp det för länge. För som de här ser ut nu. De här ser lite bättre ut. Nu ser man säkert inte, men vi såg på klippet innan så ser de ju bättre ut också. Så. Men vi har ju lagt in det gamla receptet i videon. Mm. Så vi hoppas inte att ni följde receptet direkt, utan att ni kollade igenom hela klippet först. Ja. För vi misslyckas totalt. Men ska vi smaka eller? Ja. Vilken bit vill du ha? Där. Ja, det var klart. De här känner jag med en gång. Mycket mjukare. De andra var ju stenhårda. De är mycket, mycket bättre. Mm, de smakar mer rätt också. Mm. Mm. Wow. Det här tar mig tillbaka. När jag var yngre. Mm. Min fostermamma gjorde alltid sånt här. Eller alltid. Hon gjorde de här jätteofta. Men tyckte ni att det var lite kul att vi gjorde en bakvideo? Om ni vill ha någon fler så får ni jättegärna kommentera där. Och ni kan jättegärna kommentera om ni har något roligt recept som ni vill att vi ska testa. Mm. Eller eventuellt att vi kanske gör såna videor som jag fick inspiration från Vilma och Emil på YouTube Holmqvist. Att de bakade utan att veta ingredienserna eller måtten. Skulle ni vilja ha en sån video så kan ni jättegärna kommentera eller gilla. Jag skulle jättegärna vilja göra den här. Inte att det är för svåra bakverk, även om det är sockerkaka eller kladdkaka eller någonting. Mm. Alltså vi får veta ingredienserna, vi får inte veta måtten. Mm. Vi får inte veta temperaturen, vi får inte veta hur länge den ska spisa. Och jag menar, jag brukar inte baka så för mig är det en utmaning överlag. Alltså jag brukar inte heller baka. Jag tycker det är kul när man väl gör om man väl är på humöret. Mm. För vi bakade ju scones i morse. Mm, ja, det gjorde vi. Det har varit supergott. Mm. Alltså det var riktigt, riktigt gott. Ja. Så vi hoppas ni tyckte det här var kul. Ja. Vi tyckte det var kul.
andra gången och bakade, om man säger så, att det blev rätt. Det tog som tid igår. Mm. Börja baka så sent och så ville man ha det egentligen så här fort och så bara, ska vi göra en video på det här? Mm. Det var någonting vi bakom på i sista. Ja. Meningen var att det skulle bli en jättemysig bakvideo. Mm. Ni ser ju själva hur det gick, det var inte så mysigt. Men jag tror mycket så här att vi gillar, framförallt du, att vara lite så där. Det är sån du är ju sån liksom så här, tycker om att fjanta och vara på. Jag tycker inte om att vara för seriös. Nej, vissa det beror på vad det är för något. Vissa gånger ska man ju vara seriös. Men ofta så ska man ju vara sig själv. Mm. Så var det allt vi hade för den här gången? Ja. Tumma upp klippet. Prenumerera. Tryck på ringklockan. Gilla, det är samma som tumma upp klippet. Ja. Och kommentera. Så var det. Videos ni vill ha. Du har en före mig bara. Ja. Nej, så det är jättekul att ni tittar. Vi närmar oss 100-strecket. Sakta men säkert. Eller går ganska fort ändå. Ja, jag tycker det går ganska snabbt. Ja. Vi har hållit på med det månad knappt. En och en halv kanske. Ja, något och så. Det är kul att se resultat. Och förra veckan fick, alltså, det börjar öka med likes tycker jag. Ja, för likes är ju väl, är verkligen, vad ska man säga? Bekräftelse. Bekräftelse på att man gör någonting som någon annan gillar. Mm, så är det ju. Ja. Nej, ni får det så bra så länge då. Jajamän. Hejdå!